Ja, då kör vi. Välkomna hit. Presskonferensen efter matchen Frölunda-Rögle. Det är Frölunda som vinner 2-1. Vi ska höra med tränarna nu och vad ni säger efter matchen. Vem är det, Magnus? Mikael, förlåt. Mikael. Vad säger du om matchen ikväll? Ja, för vår del tycker jag att vi kommer tillbaka lite grann efter att ha varit ute och fladdrat i några matcher. Tycker vår defensiv är bättre. Tycker inte, även Frölunda kan vara spelet i första, tycker inte de skapar jättemycket. Så vi är nöjda med den perioden. Sen i andra tycker jag att vi flyttar fram våra positioner i spelet 5-5. Och vi har något powerplay som jag tycker vi spelar riktigt bra i. Så det är väl en jämn match efter två perioder i tredje. Vi får mycket utvisningar där som tyvärr blir avgörande. Men överlag tycker jag vår insats är ett steg i rätt riktning. Så vi är ganska nöjda med spelet, men förlusten svider ju oerhört faktiskt. Mm. Frågor? Nej. Då går vi över till dig, Johan. Ja, jag tycker, håller med lite grann. Jag tycker vi har väl spelet i första perioden, men lite uddlösa. Det kommer inte till så mycket avslut som vi vill, med tanke på hur mycket pucken vi har och tidig zon. Så att, lite uddlöst, vi spelar ganska bra, nöjda med spelet fram till vårt powerplay. Efter det tycker jag att vi går ner oss lite grann. Andra perioden tycker jag vi börjar tumma lite grann på strukturen. Rögle får ta sig ur zon allt för enkelt. Prata om det inför tredje. Jag tycker det blir en klar förbättring i tredje perioden. Vi går ut, vi har lyfter oss i alla delar av spelet och får som sagt en del powerplay där vi är vassare. Vi får energi från det och vi gör ju mål. Så att, det är väl det som avgör ikväll tycker jag. Det här med första perioden då, det är lite ett återkommande som vi hör. Vad beror det här på? Att ni inte är nöjda med era första perioder? Nej, men vi är inte missnöjda, så är jag nöjd med spelet i det stora. Vi för ju spelet tycker jag, men det är lite uddlöst. Vi måste in på mål och ta attack. Det vi efterlyste efter första perioden i alla fall. Mm. Frågor? Ja, men det är att vi inte väljer bort lägen som jag tycker vi gör första halvan på matchen. Att vi tar egen attack, tar oss in på mål. Vi skapar egentligen både bakifrån från backposition och nerifrån. Och vi spetsar till oss framförallt i vårt powerplay. Fler frågor? Nej, nöjd så. Tack så mycket.